Nej, vad hände? Åh nej, nu gick jag ut. Okej, okay, alltså. Oj, vad mörkt det är. Vad är det som jag håller i? Jag ska få främst. Coolt hus, eller kanske inte coolt, men snyggt. Eller fint. En creeper, jag slår med monster! Nej! Det som är så dåligt med den här appen är att man kanske att man inte kan göra så långa videor. Vad ska jag hinna med det här?
Varför? Nej, du får inte spränga. Oj. Jag har ju fått en Noel, tycker du har fått lite utslag av solen? Måste du nog börja smörja dig med solkräm? Ska ta och sätta lite på dem.
Vad har man det till? Vad har man det till? Det svarta och lindrar huden. Mm-hmm. Det finns en sån här kaktus. Jag ska avsluta min video nu.